När vi ska skissa grafer eller kurvor till funktioner med hjälp av teckentabeller istället för värdetabeller så behöver vi en fullständig teckentabell. Den innehåller vänd- och terasspunkter. Och i dem så ska vi veta både x, derivatan och y. Vi behöver ändpunkter, om det finns sådana. Om det finns slut på intervall. Och i dem behöver vi också veta x, derivatan och y. Och så behöver vi ha oftast mellanliggande punkter. För att få någon sorts riktmärke. Och då brukar vi fokusera på x och derivatan. Men tycker man att det är svårt att skissa så kan man även göra y för dem. Det är lättast att visa det här med ett exempel. Så jag har valt att f av x är lika med x uppåt i 3 plus 3x uppåt i 2 plus 2. I intervallet minus 3 till 1. För att vi ska kunna skissa den här så börjar vi med att bestämma vändpunkter. Och det gör vi ju genom att bestämma derivatan och sätta den lika med 0. Så vi vill ha f'x är lika med 0. f'x är lika med, flytta ner 3, 3x upp till 2, flytta ner 2 plus 6x. 2 blir 0. Sätt det lika med 0. Om vi nu ska lösa det här så finns det två varianter. Jag kommer göra det här med faktorisering. Vi börjar med att dela på 3 så att vi blir av med lite siffror och lättare att se. Då får vi x upp till 2 plus 2x är lika med 0. Sen faktoriserar jag ut x. Jag bryter ut x så att jag får x gånger x plus 2. För nu kan jag använda nollproduktmetoden som säger att x1 måste vara 0 och x2 måste vara minus 2 för att det här ska bli 0. Och då har vi våra två nollställen för derivaten och alltså våra två vändpunkter för den här grafen. Då gör vi vår teckentabell, eller börjar göra. Då ska vi se. Vi vill veta x, vi vill veta f'x, derivaten, och vi vill veta f av x, y-värdet. Då har vi ju intervallets ändpunkter är minus 3 och 1, så vi har minus 3, sen har vi en vändpunkt i minus 2, sen har vi vändpunkt i 0, och så har vi en ändpunkt i 1. Jag skulle också vilja veta något värde däremellan, så jag kommer ta minus 1, bara för att få se hur grafen vänder där. Och så vet vi då att eftersom vi har räknat det här så är derivatan 0 i minus 2 och 0. Där vänder den. Nu vet vi inte om grafen ska se ut så här. Eller gå neråt och vända. Så, då bestämmer vi tecknet för derivatan för minus 3, minus 1 och 1. För att se om det blir plus, minus, plus eller minus, plus, minus. Eller kanske minus, minus, plus. Det vet vi inte. Då börjar vi med, ska vi se här på plats, f' minus 3. Det blir, ta den här, 3 gånger minus 3 upp till 2 plus 6 gånger minus 3. Och då får vi minus 3 upp till 2 är 9 gånger 3 är 27. 6 gånger minus 3 är minus 18. Det blir i alla fall positivt. Det är inte så noga med vad det blir för värde. Men det blir positivt. f' minus 1. Den som är mitt emellan.
3 gånger minus 1, då blir det 2. Plus 6 gånger minus 1. Minus 1, då blir det 2, 1. 3 gånger 1, 1, 3. 6 gånger minus 1 är minus 6. 6 är större än 3, det blir negativt. Negativt. Och sen sista, f'. 1. 3 gånger 1, då blir det 2. Plus 6 gånger 1. 3 gånger 1 plus 6. 3 plus 6. Positivt. Så nu vet vi att grafen kommer se ut någonting i den här stilen. Därför att den är positiv, vänder, negativ, vänder, positiv. Då så. Då vet vi ungefär vilken form den ska ha. Men inte hur spetsig eller hur stor den ska vara. Så nu måste vi bestämma y-värdena för att kunna bestämma det då. Nu bestämmer jag för minus 3, minus 2, 0 och 1. Jag struntar i minus 1. För den ligger ändå bara någonstans emellan de här. Så den behöver inte vara med. Då bestämmer vi f av minus 3. Som är den första. Då får vi med den här funktionen nu. Minus 3 upp till 3. Plus 3 gånger minus 3 upp till 2. Plus 2. Och då får vi minus 3 upp till 3 är minus 27. Minus 3 upp till 2 är positivt 9 gånger 3 är 27 plus 27 plus 2. Värdet blir alltså 2. Minus 27 plus 27 tar ut 2. F av minus 2, vändpunkten. Då får vi minus 2 upp till 3 plus 3 gånger minus 2. Upp till 2 plus 2. Minus 2 upp till 3 är minus 8. Minus 2 upp till 2 är 4. Plus 3 gånger 4 är 12. Plus 2. 12 minus 8 är 4. Plus 2 är 6. F av 0. 0 upp till 3 plus 3 gånger 0 upp till 2 plus 2. 0 och 0 plus 2, 2. Och så den sista, f av 1. Då får vi 1 upp till 3 plus 3 gånger 1 upp till 2 plus 2. Då får vi 1. Vi skriver här, 1 plus 3 gånger 1 är 3 plus 2. 1 plus 3 plus 2 är 6. Så nu har vi alltså f av minus 3. F av minus 2 är 6. F av 0 är 2. Och f av 1 är 6. Intressant slump. Då gör vi oss ett koordinatsystem. Nu ska vi se, kanske ska vara lite mer hitåt. Så. Och jag ska till minus 3 där. X och Y. Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4. Får jag så här. N och N. Varje ruta är 1. Den första punkten som vi ska vara i. Det är minus 3, 2. 1, 2, 3. 1, 2. Det är det första. Nästa minus 2 och 6. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Där har vi vår vändpunkt. Sen har vi 0 och 2. 0 och 2. Där har vi vår andra vändpunkt. Och så 1 och 6. Så vår graf går alltså så här. Och ner och vänder. Och så upp igen. Och givetvis så fortsätter den ju i vanliga fall förbi de här punkterna. Men nu har vi ju definierat den för just från minus 3 till 1. Så då stannar vi där. Så ser vår graf ut. De här derivatorna
kan ju tyckas lite onödiga, men det är ju för att vi ska ha en aning om att vi är på rätt väg när vi ritar grafen. Det är ju egentligen en hjälp för oss att se att allting stämmer. Medan det är de här värdena som gör hur vi ritar grafen.